Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Vad sa ni om det då? Jag är en bomgummiboll och du får lära mig som du vill. Komsi, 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 komsi. Jag är en bomgummiboll, Karin, är det som du gjort mig till. Komsi, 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 komsi. Jag borde säga nej när jag vet du narrar mig. Men som en bomgummiboll kommer jag tillbaks till dig. Ja, det verkar roligt. Jag har flytt från dig. Jag har flytt från dig. Ljudeffekter med Svante Drake. Ska vi spela Amazonas vaknar också. Bengt ska först göra soundcheck på Sveriges största blockflöjt. Och här är Sveriges enda blupporgel. Och här är 28 glas på en bricka. Amazonas vaknar. Fladdra med vingarna i Amazonas. Och en liten, liten vind. Tapirerna, de frustar och blåser. De börjar snurra sina snablar och vinden den bara ökar. Till en tornado som närmar sig kusten, och där i en hamnstad sitter en sällsynt grön apa inspärrad i en bur. Tornadon kommer och krossar buren. Oj, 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 oj.